Hejsan hejsan, idag så tänkte jag filma en Lisa svarar eftersom att det var, jag tror det var 2 månader sedan. Om jag har tänkt rätt då, men jag tror det var 2 månader sedan. Och det är riktigt länge sedan. Så jag tänkte att det var väldigt passande att göra en till sån eftersom att det var ett tag sedan. Plus att ni alltid har så mycket frågor som ni vill ha svar på. Ah, jag fastnar. För en kvart sedan så la jag ut en bild på Instagram där jag frågade efter frågor. Och det är över 2300 kommentarer. Ah, ni är för goa. För goa. Men det är skitkul. Så jag tycker att vi kör igång på direkten. Och vi får se hur många jag svarar på. Om du skulle sluta med YouTube, vad tror du skulle vara anledningen? Jag tror nog att anledningen skulle vara att jag har tröttnat. Eller att jag har för mycket plugg, gissar jag på att det skulle vara. I högre klasser så blir det mer plugg och sånt. Så att det tror jag skulle vara anledningen om jag slutar. Varför du slutar med postvideos? Jag slutade med postvideos eftersom att det kom så mycket post. Alltså det kom typ 1,5 ICA-kasse varje dag. Tänk då det för en hel vecka. Och sen på fredagen så sitter jag där och visar allting liksom. Jag satt typ 2 timmar. Men sen så var det ändå inte riktigt så många som kollade på videon. Eftersom att den var så lång. Alltså jag hann inte helt enkelt. Och jag stressade hela veckan. Och över att jag måste filma den videon på fredag. Och den måste komma upp. Och så att ja, det blev för mycket helt enkelt. Och det är svårt att göra sådana videos. Vad heter din kamera? Ska vi se här om jag kan se. Jag har en Canon. Det är en Legria HFM52. Om det säger er något. Men jag ska berätta en sak. Jag har faktiskt beställt en ny kamera. I know. Jag har kört på den här kameran ett riktigt bra tag nu. Och jag vill gärna uppdatera min utrustning, så att säga. Jag vill ha bättre utrustning. Och så här, för det blir roligare för mig och er att ha bättre videos och så här. Så att jag har faktiskt beställt en ny kamera. Ja, nu har inte jag i huvudet vad den heter. Men det får ni ju veta när den kommer. Den kommer typ nu i veckan, tror jag. Så det är superspännande. Jag kan inte bärga mig, eller vad den heter. Ja, så det är jättekul. Men ja, den... En Canon Legria HFM52 just nu i alla fall håller jag. Använder jag, menar jag. Ditt favorit MAC-läppstift. Jag har ju 5 stycken MAC-läppstift. Faktiskt, jag är faktiskt väldigt stolt. Jag kan visa dem. Jag har fått i stort sett, alltså man kan säga att jag har fått alla. För de här två, de fick jag. Ett i posten av en av er, helt galet. Och sen så en i Stockholm fick jag på ett event typ. Sen så de andra 3 köpte jag av mitt presentkort på Åhléns. Så jag fick ju dem också gratis typ. Så att det är jättekul. Först är det ett Viva Glam Nikki Satin. Och detta är ett sånt här jätterosa. Yes, jag tror det är rätt matt. Ja, jag vet inte. Jag är inte så bra på sånt här. Yes, och sen så är det ett Amplified heter då. Ja, det heter Amplified och färgerna Impersonate. Det är en sån här rosa röd färg i alla fall. De här 3 gillar jag jättemycket. Först är det ett Cream Sheen Peach Blossom. Som ser ut så här. Sen så är det ett Frost i Angel. Som ser ut så här. Och sen så är det ett Glaze i Hue. H-U-E. Det här. De här 3 skiftar jag väldigt mycket mellan. Och just nu har jag på mig Angel då. Och jag skulle nog kunna säga att det är min favorit. För den är en sån här nudrosa. Men sen så är den ändå lite så här mauv. Här är en bild på hur mauv är. Det är jättesvårt att uttala. Mauv. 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 Ja, men Angel, den är nog min favorit tror jag. Går det bra? Anser du dig själv som känd? Jag är ju inte en Beyoncé. Det är jag definitivt inte. Jag har ju... 270 000 prenumeranter. Och det kan man ju inte kalla för icke-känd. Känd? Är det när folk känner igen en om man... Officiell? Jag vet inte. Jag är ju inte okänd. Hur länge har du ridit? Jag har ridit i... 6 år kanske? Jag vet inte, runt så. Vad vill du helst prova på i 8:an? Alltså, jag har panik varje gång man ska prova. Jag hatar att prova på riktigt. Alltså, jag tycker det är obehagligt, typ... Knacka på honom och säga bara, hej, kan jag få prova hos dig? Jag gillar inte att prova tyvärr. Vissa älskar det, men jag... Nej, nej. Jag vet inte vad jag ska prova någonstans. Det är det. Synd att jag inte kunde prova hemma, typ. Som Miss Bell. Ja, nej, jag vet inte vad jag vill prova. Kändis crush. Att du ens vågar ställa frågan. Min kändis crush of all time är Ian Somerhalder. I love him. Alltså, han och 3 andra ska ju hoppa av Vampire Diaries. Alltså, jag blev så sur och irriterad och arg och ledsen.
Först fick jag reda på att Nina Dobro, jag vet inte om jag uttalar hennes namn, mobbar inte. Men jag säger namnen från serien. Elena och Tyler Lockwood, de skulle hoppa av, det fick jag reda på. Då blev jag jättesur och jag bara, varför ska huvudpersonen hoppa av liksom? Man bara, nej, jag tror inte det, va? Nej. Men ja, det skulle de i alla fall. Sen så fick jag reda på, jag vet inte om det var dagen efter. Nej, jag tror det var samma dag. Jag gick in på Ian som har, alltså Damons Instagram då. Och då så såg jag en bild att han också skulle hoppa av. Och jag bara, nej! Jag började seriöst gråta. Alltså jag grät i min säng. Jag satt där och grät. Alltså, jag blev så ledsen. Alltså jag är så sur. Hur kan han hoppa av? Han är också typ, inte en huvudperson men typ nästan. Jag grät. Sen så var det någon som kommenterade att, ja, men Elenas lillebror, han ska också hoppa av. Och jag bara, are you kidding me? 4 stycken ska hoppa av. Vad kommer det bli av serien? Alltså, jag vet inte om de ska vara med hela säsong 6 som ska komma ut. Eller om de hoppar av nu. Och ifall de hoppar av nu, ska man byta ut de karaktärerna till nya karaktärer då? Alltså att andra skådespelare ska vara dem. Det blir jättekonstigt. Jag vet inte om jag vill se på det mer ifall de hoppar av. För det är jättetråkigt. Vad ska du ha på dig på guldtuben? Ja, den frågan ställer jag mig själv varje dag. Jag har ingen blekaste aning vad jag ska ha på mig. Jag har beställt lite klänningar. Jag vet inte om de kommer bli snygga. Jag vet inte. Jag är jätteosäker. Nej, jag vet inte. Det är det. Brukar du umgås med några andra YouTubers? Alltså det är ju väldigt svårt. Eftersom att de flesta YouTubers, alltså de bor i Stockholm. Och de träffas på Splay-kontoret och sånt där. Och jag bor ju liksom 4 timmar från Stockholm. Så det blir jättesvårt att... Alltså det blir jättesvårt för mig att komma dit och träffa folk och så här. Men jag vill gärna komma dit liksom. Så att jag umgås inte så jättemycket med andra YouTubers. Jag har gjort collab med Keio har jag gjort. Och lite så. Alltså, nej, jag kan inte säga att jag umgås så mycket med andra YouTubers eftersom att jag bor så långt ifrån. Och det är ju väldigt, väldigt tråkigt tycker jag. För jag vill jättegärna umgås med andra. Och de i Stockholm, alltså de är så himla nära varandra och träffas jätteofta. Så, här. Så ja, jag vill också bo där typ och träffa andra YouTubers som håller på med samma sak som män och sånt där. Men ja, det är liksom distansen som hindrar det liksom. Det är väldigt tråkigt. Vad har du på dig idag? Ja, jag har på mig en helt vanlig blå, marinblå t-shirt. Detta matchar inte alls, men... Ja, jag har sanningen svider. Jag har på mig de här byxorna. De är så himla flowy. Och de är jättesköna. Aj, jag knäckte mitt knä. Men jag älskar de här byxorna. Jag har på mig dem hela tiden. Så det är det jag har på mig. När kommer din födelsedagshal? Jo, den har ju inte kommit ut, nej. Det är så här att mamma, hon hade beställt presenter från utlandet. Och då hade inte de kommit. Och alltså de kommer lite... Alltså en kommer en dag, en kommer en annan dag, en kommer en dag. Alltså så här, så att alla har inte kommit än. Jag har grejer här liggandes som är presenter. Men vi väntar på att resten ska komma. Alltså det är några saker som ska komma. Och mamma har liksom visat bilder på vad jag skulle få. Eftersom att de aldrig kom, så jag vet ju vad jag ska få. Så ja, det är helt enkelt några grejer som inte har kommit helt enkelt. Så när de har kommit, då ska jag göra en födelsedagshaul. Så ja. Jag tror nu att jag har svarat på en hel del frågor. Men jag hoppas väl att ni tyckte var roligt att kolla på den här videon. Och glöm inte att ni jättegärna kan rösta på mig i årets style till guldtuben. Det ligger en länk i beskrivningen till där man kan gå in och rösta. Och alltså det hade betytt så mycket ifall ni gick in och röstade. Alltså verkligen, jag hade blivit världens lyckligaste för dig. Alltså, alltså det är redan jättestort att bli nominerad. Men ja, alltså ifall ni tycker att jag är en värdig vinnare, då kan ni jättegärna ta och gå in och rösta på mig i årets style. Det hade betytt så himla mycket. Ja, jag hoppas att ni tyckte var roligt att kolla på den här videon. Jag älskar er och hoppas att ni har en fortsatt trevlig dag. Så hörs vi. Hejdå! Nu är jag klar. Nu kan jag äntligen ta med de här. Ah! Åh, vad lätt det blev nu. Jag hade snedbena i den här videon. I know. Men mitt hår var så hemma hemskt att jag bara kastade över till andra sidan så blir det bra. Ciao, ciao.